välkomna tillbaka till en ny vlogg. Det är onsdag idag. Klockan är strax efter 11. Jag har suttit hela förmiddagen och pluggat. Cancersjukdomar. Superkul. Inte alls ett tungt ämne när man har liksom, man kan relatera till ämnet på grund av cancer i familjen. Och sen att det är så enormt stort ämne. Alltså det är så mycket. Så att jag är inte ens klar. Och då har jag suttit i 2,5 timmar nu. Men jag kände att jag behövde ta en paus. Så jag ska faktiskt åka till gymmet. Jag har satt på mig lite smink för att jag, eller jag har egentligen borstat igenom ögonbrynen och satt på mig mascara och lite eyeliner. Så inte sådär supermycket smink. Mest för att jag känner att jag, alltså jag har, jag vet inte om ni kan se, ni kan nog se ändå, men jag är ju röd över ögonlocken. Jag blir ju alltid så på vintern. Än så länge har det varit relativt lugnt, men när man sätter på sig mascara så gömmer man det lite. Så att jag kände att, ja, jag vill göra det. När jag drar till gymmet ska jag försöka få i mig något lite snabbt att äta. Jag är ju vrålhungrig redan. Och så ska jag visa er mina skor som jag trodde att Badby hade tappat bort. För det hade de gjort. De hade tappat bort skorna. Och sen har de hittat dem. Och så nu är de hemma hos mig. Så det jag skulle säga är att jag ska prova dem, tänker jag. De kom igår utan någon liksom förvarning, så såg jag på min Badby app att skorna hade landat hos mitt ombud. Så ja, de hittade väl dem till slut, vilket är tur, för jag har betalat för dem redan. Och det är ju ett par såna här Chelsea boots. Ser ut så här. Med liksom ganska hög sula, eller platå kanske man säger. Jag tror jag nämnde det i min tidigare vlogg. Jag tror det i alla fall. Om inte annat så köpte jag de här på Black Friday. Din sko hade 50% på utvalda skor. Och då hade de här med i den dealen. Så jag tror jag betalat 300 spänn för de här. Istället för 600. Vilket jag tycker är väldigt överenskomligt om det nu är så att de passar. Såna här skor brukar vara så förbannat tajta också. Shit. Gud, jag kommer aldrig få av mig de här skorna. Shit. Åh. Nu ska vi se om ni kan... Kan ni se att... Så ser de ut. Ändå jävligt sköna, måste jag säga. Jag ska bara se om jag kan få av mig dem också. Det är väl typ det svåraste. Eller att sätta på sig dem. Jag vet inte vilket som kommer vara svårast. Det var det. Nu ska jag gå på toaletten och kissa. Sen ska jag äta någonting. Och sen ska vi åka och träna ben. Sympathetic, I do. You think you're bad boy, but I feel bad for you. Think you're bad boy, think you're bad boy, think you're bad, think you're bad, but I feel bad for you. I'm not even mad, I'm not even mad, I'm not mad, I'm not mad, I just feel bad for you. I was pretty when I met ya, oh oh oh. Now I'm prettier than ever, oh oh oh. Took a second to forget ya, boy. Längre avbrott i vloggen än som var som var tänkt. Jag åkte hem till min mamma för att hämta hunden och sen stannade jag och käkade lunch där för att klockan var liksom 20:01, så det var väldigt sent och jag tänkte jag behöver få i mig min lunch typ så snart som möjligt. Så att
Ja. Blev kvar där en stund helt enkelt. Jag har haft föreläsningar hela dagen idag. Så att jag har lyssnat på föreläsningar från liksom morgon till kväll. Och pluggat, eller morgon till kväll. Från hela morgon fram till typ, ja men... Ja, när jag hade varit hos mamma en stund. För då kände jag att det är svårt att lyssna och vara social samtidigt. Men så att jag har haft föreläsning hela dagen idag. Och väldigt mycket om cancer. Så jag är lite så här mentalt trött. Det är ett ganska tungt ämne, tänker jag. Ett väldigt viktigt ämne, men väldigt tungt. Du har fel, Luca. Är det här? 14 är det. Den. Den, ja. Och då har du samma där. Det är chokladsig. Fick du ut den själv? Gumman, duktig du var. Eller? Så. Så hur ni barnen är hemma. Jag och Leon har tagit en dusch. Det var jätteskönt. Jag behövde verkligen tvätta mitt hår. Det var dags. Jag behöver verkligen överlag göra någonting med mitt hår. Jag skulle behöva klippa mig. Så att jag ska väl boka en tid hos en frisör kanske. Kan vara en idé. Men jag är snål och... Ja, jag är snål helt enkelt. Men jag ska ju se till att ha gjort det efter nyår, tänker jag. Efter jul och nyår. Innan dess lär inte bli gjort, kan jag inte tänka mig. Jag vet inte hur mycket mer jag kommer vlogga idag. Jag får se. Men jag tänker att jag fortsätter vloggen imorgon, så blir det en 2 dagars vlogg. Får ni hänga med mig lite imorgon också. Men så ja, om vi inte hörs nu ikväll så hörs vi imorgon, tänker jag, helt enkelt. Jag har precis avslutat ett basgruppsmöte med några från klassen. Klockan är 9:50. Och nu är det dags att käka frukost. Vi har inte hunnit äta frukost ännu. Sen tänkte jag att jag skulle gå ut med hunden när det är så här fint väder. Det är skitkallt ute, men det är jättefint. Så att vi ska ta oss ut på en promenad. Sen... Så ska jag försöka åka och hämta ett paket på granngården. Vi har ju beställt en leksak till Leon som kom till granngården. Så jag ska åka och hämta den där. Så det blir... Sen får jag se om jag åker och tränar idag eller om jag tar en ledig dag. Det blir så okej. Men nu ska vi käka frukost. Grader i vårt hem just nu. 19,1 gick den ner till nu till och med. Och det är så kallt. Och jag är en sån frusen person också. Jag fryser hela tiden. Jag ska se om man kan se. Jag tror inte man ser. Men jag har liksom gåshudarnas gåshud just nu. Jag tänker att jag ska visa er kläderna som jag fick hem
från Big Book. Det är typ bara tröjor. Och jag har beställt i flera storlekar för jag vet inte vilken storlek jag ska ha. De är lite så här Skims lookalikes, tror jag. Eller jag vet inte, jag vågar inte säga att de är det. Men de såg ut som det på hemsidan. Kan ni se? Jättebasic ribbade tröjor. Jaha, de var ribbade. De från Skims är väl inte ribbade. Skitsamma. Såna här tröjor går det typ inte att ha för många av. Så att vi ska se... Vi ska se hur de sitter, helt enkelt. Så, här har vi den ribbade vita i storlek medium. Jag beställde både small och medium för jag är lite osäker på vad jag ska ha. Och jag är glad att jag beställde medium för small hade blivit jätte... Den hade nog blivit lite liten. Jag brukar alltid jämföra med om det finns en modell på hemsidan. Så brukar det ju... I alla fall Big Book brukar ha så här, modellen är... 1,67 och har storlek S typ. Och så brukar jag titta så här, okej, hur ser den här personen ut? Speciellt när vi pratar överdelar. Hur ser den här personen upp till? Ser den ut att vara lite mindre, ha lite mindre bröst eller lite större bröst? Kan jag då ha den? Och small såg ut att sitta ganska tight på tjejen på hemsidan. Så jag tänkte då kommer den sitta för tight på mig. Så att, det här är alltså medium. Och tröjan är ribbad. Vanlig liksom... Det är verkligen inte så super mycket att visa upp egentligen. Men den var väldigt skön faktiskt. Lagom lång också. Ibland tycker jag att tröjorna är så himla långa. Jag vill inte att de är för långa liksom. Men den här var lagom. Skulle jag säga. Ja, väldigt basic. Ser ut så bak. Här är den gråa. Nu ringer hon igen. Hallå? Hallå. Hej. Ställa för storlek i byxor. Oj, 100-410. Ja, här är den gråa i alla fall. Precis likadan. Jag älskar att den är lite längre i armarna också. Så att man liksom så här kan gömma armarna i tröjan. Jätteskön och liksom inte för tajt utan... Ni ser ju, den sitter inte för tajt liksom. Och här har vi den i beige. Ser ut så. Eller typ gråbeige, eller vad inte. Jag vet inte vad man ska kalla den här färgen för. Ser ut så i alla fall. Alltså 199 spänn för den här. Och sen 30% på det. Kap. Asnöjd. Kommer att användas flitigt. Jag är ju typ en tights och en tröja person. Så att de här kommer att användas flitigt. Men som ni är ute efter liksom långärmade tröjor med en ingen urringning och ribbat så skulle jag verkligen rekommendera de här för det priset tycker jag är absolut överenskomligt. Vet ni vad jag tänker att vi ska göra? Vi ska baka tekakor för att gå i affären och köpa bröd just nu. Det är så jävla dyrt. Och jag har faktiskt gäst hemma, tror jag. Hoppas jag. Ja. Jag har sån här gäst hemma. Så jag tänker att vi ska baka tekakor. Och jag följer alltid ett recept från Jennys matblogg. Och jag har gjort de här flera gånger. Och man kan typ inte misslyckas med de här. Jag ska lägga upp dem. Receptet länkar jag på i beskrivningen. Men ni måste prova de här om ni tycker om tekakor. Alltså jag... älskar tekakor. Barnen tycker också om tekakor. Så vi ska baka dem här och sen tänker jag att jag och barnen ska checka dem när de slutar förskolan. Barnen och jag ska ta en varsin. De har precis kommit hem från förskolan. Jag har varit och hämtat dem där. Men alltså,
De är så, alltså de här, ni måste baka de här om ni tycker om hembakt bröd och tekakor. De är så enkla, så goda. Klockan är 7:30, barnen sover, maten är intagen. Vart jävligt god idag, köttfärssåsen. Jag glömde säga förut att jag också har vitlök i. Men det är kanske underförstått. Det brukar man ju typ ha i det mesta, känns det som. Men i alla fall, middagen är intagen, jag håller på att elda lite. Rillo håller på att jobba lite. Och så tittar jag på Meghan and Harry. Älskar ju Meghan Markle som sagt. Så jag ska börja redigera den här vloggen som ni tittar på nu. Så att jag tänkte avsluta den. Och tacka för att ni har tittat. Och hoppas att vi ses igen i nästa video. Och att ni inte glömmer att kommentera om det är någonting speciellt ni vill se. Eller vill att jag ska göra. Eller ja, ni fattar. Men sköt om er. Vi ses igen nästa gång. Hejdå!